Soul of Lighthor. Jag har bara Knight och jag fick en pissdålig bok. Minus 10 damage och knockback. Jag har Soul of Light. Vad är det här? Palladium. Hej och välkomna tillbaks till det då! Hej. Hej. Hur ska jag säga det här? Jag är sen! Åh, förlåt, jag är sen! Åh! Herregud. Yay, vi har nog! Är det någon som har, vad heter det? Oh, jag fick vanlig reflektiv där. Någon som har så här mage emblem. Oh, coolt. Nej, tyvärr inte. Ska bara ta av allting. Gud vad ful det är. Gud vad ful, ja. Jag är utan färger. Ja, jag vet. Men det måste kolla vad jag ser ut som. Och jag är också skitful. Men det är dåligt att jag inte kommer ihåg. Ohoho! Ah, ja. Vertebrae. En massa material. Ah, Oren. Adamantite. Vad vill jag ha för dem? Jag borde inte ha sagt det. Strange plant. You just robbed me of my saker. Ah, du tog drill. Ja. Yeah. Den gör mer ljud så då kan man... Fast pickaxe är bättre för den har knockback. Sant, men jag gillar inte knockback. Hur var man skaffa ice feather? Ice golem. Hur var man skaffa ice golem? Not. Okej. Istället. Är det bara natt? Den kan inte allt. Eller nej, det är på när det är snöstorm. Ja. Kom igen! Det var det dummaste sättet att dö på hittills. Åh, oh, Crimson Chest! Hittar du Crimson Chest? Ja, Mimic menar jag. Ja, det här kan vara riktigt farligt. Åh, oh, mer Paladin! Tror att det är i alla fall. Vad sa du? Okej! Den där kistan är farlig! Men jag kommer ändå. Även att vi blev slaktade i förra serien. Jag kommer, Oliver. Wow. Ser du den, Sindra? Under oss. Japp. Nej, varför kom det vatten? Nu! Vad där är det? Oh! Jag tror det kan ha varit mitt fel för att jag råkade dö av en explosion.
kan ha utlöst en massa vatten. Floaty grass. Gross. Okay. Floaty grass. Floaty gross. Jag vet. Ja, vadå floaty gross? Ja, gross. That's gross. Han flyger upp till er, tror jag. Nej, det gör han inte. För mig gjorde han det. Han tappade min spelanker. Varulvar! Oh, nice! Oh my god! Det är fullmåne. Sånt vill jag farma. Water cannolor. Och jag vill ha... Jag vill ha moonshore. Då måste jag gå till djungeln. Åh, vi kan ju skaffa skit-OP... vi kan ju skaffa skit-OP summoner-saker nu. Vi har ju sånt här spindelställe. Jaha, tänkte du sånt? Vi har crimson... Skämtar du? Måste gå dit igen, jag skiter i Vaticanen. Alltså, gud vad många varulvar! Hjälp mig då, Oliver! Men jag måste hämta water candle! Moon charm! Nice! Där är han. Oh my god! Varför så mycket monster? Jag gillar inte dig, oh my god. Oh my god. Oh, mechanical worm. Nice. Oh, nice. Good job, me. Good job. Sen drar du... Ja, där är plattform. Låt dem dö i lavan, Oliver. Det finns en werewolf här. Och ett till. Vem vill ha bandage? Upp. Jag måste hila innan jag brinner upp. Han, kan de inte komma över?